to Summoner's Rift. Estava, ó. Armed and ready. Yes, sir. Minions have spawned. So. Inicio. Oh, isso aí, ó. Ahead.
Como es otra. Ya. Nocturne from the Nara. An ally has been slain. No, oh, need to go. Get out, so. I'll scout ahead. Your turret has been destroyed. Armed and ready. An
ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Ben sorumlu. Ah crap. Diyor. Sen ne kadar evvel bir diyen matıyor adam. Evet bre. Destroyed a turret.
Vänta! Du, akta att vi har den på den. Djunglaren alltså. Armed and ready. Vilken match det kan bli! Ja! Ja! Ja, du tog in där! Jo, men han träffade ju med kallan. Nej, inte om du blir träffad. Alltså jag var i hela... Ja, det var ju kul.
A summoner has reconnected. Oh no. I'll scout ahead. Oh, she's already is on it. Armed and ready. Victory. A summoner has disconnected. Yes, sir. Hadi bırak ne yapar ne biraz ha Pedro? Bırak ne diye sordu sen ne? Det gjorde du riktigt bra alltså. Yes, sir. Du är fokuserad nu va? Du är riktigt fokuserad nu va? Det är märkt. Ja. Ja, jag förstår det. Swiftly. Armed and ready. Thank you.
Ah, shit vad nervigt det är, alltså det är helt sinnessjukt. Ja visst, det är lite misstag här, det kan vara jättekonstigt. Ah! Yes sir! Holy shit. Armed and ready! Slain. 1, 2, 3, 4. Så var det. I'll scout ahead. Varför går du tillbaka för? Enemy killing spree. Yes, sir. Okay. Aye. Armed and ready. Is unstoppable. Yes, sir. No, no, I'll scout ahead. The turret has been destroyed. Jag tar det här. Genom halva plan. Halva plan, helt seriöst. Ah, det var kanske det snyggaste jag någonsin har gjort det här. I'll scout ahead. Reporting in. Armed and ready. Shut down. Yes! Oh. Yes, sir! Enemy rampage.
klara. Musik vill jag ha. Jag vill ha musik. Jag vill ha musik. I'll scout ahead. Nej. Jag kan tänka musiken lite grann. Vänta lite, jag gör det när det är lugnt. Kolla. Ja. An ally has been slain. Swiftly. Det fjolsta var vi nu. Jaha. Se upp där, Tobbi. Your team has destroyed a turret. Ja då. Ja då. An ally has been slain. Ah, crap, de är ju hur många som helst. De kommer där, Tobias. Ja, jag står det. Men nu så? Ja då! Executed. Ha! Vad kul! Där är den. 1, 2, 3, 4. Ja, det är för sent. Yes, sir! Yes, sir. An ally has been slain. I have one. An ally has been slain. I have you here. I'll scout ahead. An enemy is on sight. Enemy killing spree. Swift.
Ja, det är hemma detta nu, Tobbe. Armed and ready. Yes, sir. Ja. Det där. Ja, nej, väl. Den har bara inte hela. Tre ulti på mig, alltså. Kom igen, gå på! Been slain. Det var ju en liten fördel alltså, men det är inte kört. Tack, Tobias. Armed and ready. Ja, han har väldigt mycket attacker. Your inhibitor has been destroyed. Ah, du lever alltså. Your turret has been destroyed. Vad har du gjort? Your turret has been destroyed.